Vakna med The Voice. Isa som sagt nämnde då näsan i det här fallet, högt hårfäste. Jakob nämnde smala handleder, jag nämnde smala axlar, var någonting som satte sig hos mig när jag var liten. Och allt det här byggde ju, i alla fall i mitt och Jakobs fall, på någon enstaka kommentar som droppades vid något tillfälle som bara söks åt av oss. Så blev det ett komplex. Så blev det ett komplex. Det blir ofta så det startar. Och jag tackar med det. På Facebook då, vad säger de där? Liv Ringström berättar att hon har en café au lait liknande födelsemärke på sitt lår. Kaffe, alltså att den är kaffe och lefärgad. Ja, vad är det, mörkbrunt då? Ja. Typ. Nej, eller ljusbrunt. Eller ljusbrunt, ljusbrunt, ja. Eller någon mishmash av ljus och brunt. Ja, då var det så här, när hon var mindre så lånade hon sina brorses badbyxor för att gömma födelsemärket. Men nu så tycker hon att den visar vem hon är. Den ska vara där. Jag har verkligen inga planer på att ta bort den. Och jag försöker längre inte dölja den. Nu kan jag gå helt normalt på somrarna. Mm. Det är så lustigt att någon kan ha komplex med en sån sak. Jag har födelsemärken över hela kroppen och jag har aldrig någonsin tänkt på det. Men hon kanske hade ett extra stort födelsemärke som störde henne när hon var liten. Ja, i och för sig har man kanske bara en. Då kanske det blir mer utstickande. Ja, precis. Mm. Lovisa Eriksson skriver så här: mina stora händer, inte så kul att ha större händer än killarna man träffar. Nej, och nu är det så här, det här blir ju svårt, vi ser ju inte den här personen framför oss. Nej. Hon kanske är en stor kvinna och det passar alldeles utmärkt med stora händer. Hon kanske också är väldigt liten och har gigantiska labbar. Ja, men då är det ju bara, det är inte så mycket att göra åt, det är ju bara Gilla läget, det är väl det handlar om. Exakt. Det här är lite större problem. Maria Therese Eliasson berättar, hon har lite extra skinn nu på innersidan av låren efter att ha gått upp 33 kilo när hon var gravid i två omgångar. Det enda sättet att bli av med det här nu, det är att operera sig, men det vill hon inte och jag hatar det. Ja, det är också samma sak. Det går inte att göra så mycket åt det. Nej. För har man gått upp och sen gått ner, skinnet uttöjt, det går ju inte tillbaka om det har tänts för mycket, så att säga. Nej. Ja, då är det bara att operera bort det som gäller. Mig veteligen i alla fall. Ja. Jag träffade en kvinna i Thailand som var supersmal. Mm. Men hon hade liksom hud som hängde här och där. Och man fattar inte riktigt. Jag tänkte, konstigt. Men då berättade hon att hon hade varit jätte överviktig. Mm. Vägt över 100 kilo. Och bantat ner det. Men Det där var liksom vad det var. Ja, det blir ju tyvärr så då. Ja. Ska vi ta någon till litet komplex då från våra kära lyssnare och tittare? Ja, om jag bara hade pengar så hade jag gjort en omfattande kosmetisk kirurgi. Nej, men det tycker jag fan inte. Vi tar någon annan här som är bättre. Nej, men jag tycker, det är klart, om man vill göra det så ska väl ingen sätta stopp för det. Om någon vill göra, men ofta så, om det bara bor på ett eget komplex så kanske finns andra saker att jobba med, som Martin berättade tidigare idag. Ja, det bottnar ju oftast i en dålig självkänsla, såklart. För har man en bra självkänsla, då bryr man sig inte om den där kommentaren som landar. Men är det någon som säger, jag tycker du har lite näsa, så tycker man själv det redan från början. Det är klart att då förstärks ju det där på ett dåligt sätt. Så jag förstår att det kan sätta sig. Yes. Therese Hjärtman då skriver så här: alla har väl komplex för något. Särskilt idag i vårat pressade samhälle där alla vill se ut som tjejerna och killarna på reklamskyltarna. Aldrig blir vi nöjda. Nej. Det är intressant att vi aldrig blir nöjda, men många går omkring och är väldigt missnöjda. Det ligger mycket i det där. Live i Kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice.